Hej allihopa, det är Simon och jag tycker välkomna ska ni vara tillbaka till min YouTube-kanal. Jag hoppas det är bra med dig där hemma för mig. Är det bara fint? Och välkomna ska ni även vara till den här videon där vi idag ska titta på lite helt sjuka bilder som verkligen skulle behöva en förklaring. Och skulle du någon gång under videon känna att det är en rolig video, får du jättegärna igen en like, en kommentar, den till vän eller prenumerera på YouTube-kanalen om du inte redan gör det. I mean, det kostar ingenting, du supportar videon och kanalen och du missar inga framtida uploads. Det är bara bra saker. Så ett extra tack till er som gör det. Nu låt oss börja titta. What? What? Holy damn! Vad är det som sker med den här kvinnans ben? Hur står man casually så här? Hon har liksom ställt sig. I mean, what is this? What is... How is this a thing? Jag fattar inte. Visst, det kan vara skönt att korsa benen liksom. Om man har dem typ så här eller... Ja, vad vet jag. Men det här är ju korsa benen på liksom en helt... Hon gör ju liksom någon sån här grej. Det ser ut att göra ont. Man ska inte kunna, är det här real? Man ska inte kunna stå sådär. Vi ser inte bara såhär när man står typ och väntar på bussen. Jag har aldrig varit med om knasigare. My lady, your legs are broken. Kan man vara så vig? Ja, tydligen kan man ju vara så vig, I guess. Men man tycker alla liksom leder och sånt, det kan ju inte vara bra att det där. Jag kan i och för sig dra min ena arm väldigt långt bakom mitt huvud. Jag har visat det förr, det gör ganska ont nu för jag börjar bli gammal. Men jag kunde dra den väldigt långt bak när jag var yngre. Ja, okej, jag visar väl. Okej, ser ni? Den kan liksom gå väldigt långt. Jag kan liksom nästan nå mitt öra. Och när jag var typ 12-13 kunde jag nå hela vägen upp hit. Och det här ser ändå ut att vara en ganska ung människa. Det ser ut som någon som går i skolan, för jag man nu utgår från ryggsäcken och det lilla vi har att gå på. Vita jeans och den ryggsäcken, det är absolut en teen. Man kanske är mer flex boll då, vad vet jag. Men det ser skevt ut. Okej, nu är vi på någon balkong här, vad är det som... Okej, vänta nu, vad är det som händer här? Okej, de är på en balkong, de har någon spann. De kastar ut vatten och sen vattnet bara... Så där ska inte vatten göra. Om du kastar ut en spann med vatten, då ska ju vattnet bara falla ner på marken. Är det typ som det blåser? Eller vad är... Där är ju några form av vinddrag som får vattnet att bara flyga iväg ut med vinden. För att annars hade det ju bara fallit rakt ner som vatten liksom ska göra. Det här trotsar ju liksom tyngdlagen. Det flyger ju uppåt. Det liksom försvinner. Det här kan jag inte förklara alls, hörni. Alltså jag vet inte. Jag vet inte vad det är som sker här. Jag tror att det är som det blåser. Men det är ju helt sinnessjukt om det blåser så mycket. Det är ju en gif, så jag har inget ljud tyvärr. Annars hade vi ju hört om det var vind eller vad fan det är. Är det någon stor fläkt? Är det någon AC som sitter där? Är det en sån jävel de har? Fast den är riktigt, riktigt stark. Kanske, jag vet inte. Spännande i alla fall. Jag har aldrig sett vatten regna uppåt, så att säga. Det här är ganska solklart skulle jag säga det. Här är väl inga frågetecken. Om du kissar här då ja, ni ser ju. Det är chip-chip, så här det. Chip-chip på de små balls. Det ser ut som ägg. Det ser ut som de ska klippa sönder två ägg om man kissar där. Men jag utgår från att det inte är ägg, utan det är någonting annat. Det är en väldigt medieval taktik måste jag säga. Är det här är det liksom någonting som står deras grundlag i det här landet? Att om du... För det är ju förbjudet att kissa ute in public. Av uppenbara skäl. Det är typ det vidraste som finns. Folk som kissar typ så här inne i stan. Man bara, det är ett snusk! Hitta en offentlig toalett eller gå in på någon jävla restaurang eller bar och fråga om du får kissa. Kissa inte ute, det är äckligt. Du är en fucking vidrig människa. Vi har kommit för långt för att bara kissa bland folk. Men anyway, det är förbjudet. I det här liksom, de gör lagen riktigt tydlig här. Det finns ett konsekvent straff att det här är vad som sker om du bryter mot den här lagen. Eller är det mer bara en rolig skylt för att liksom såhär, vi har problem med att folk kissar här och vi vill inte ha det här. Vi vill inte ha ditt kiss på vår tomt. Så då köper man och sätter upp en sån här skylt. Det kanske borde finnas fler såna här skyltar i samhället. Jag menar, jag är för det. Jag kissar aldrig utomhus. Det är vidrätt. Vissa såna sjuka jävlar som typ kissar ute på stan mitt på dagen. Man bara, vad fan är det för fel på dig? Ingen vill säga din dick. Snusk! Då är det bra med tydliga straff. Ja. Good parking! Splendid parking! Eller vad? Vad? Hur? Du har tappat din lastbil? Den... Eller är det som med vattnet? Det kom en vind och bara skjutsade upp den i elledningarna? Eller vad? Vad är det som sker? Hur?
Finns den här bilden ens? Vad gör lastbilen där och hur ramlar den inte ner? Visst att elledningar säkert kan vara starka, men vad fan är de så starka? Det är en lastbil, vad väger en lastbil? Det är ju flera ton. Jag säger, man är mest nyfiken på hur den hamnar där. Har den liksom, har den kommit ovanifrån eller underifrån? Det är ju första frågan. Har den ramlat ut från någonting eller puttats upp om någonting? Det känns mest troligt att den kommit från marken upp. Men då kommer ju nästa fråga, vem? Eller vad har liksom lyckats lyfta? Du behöver ju någon jävla kran typ. Är det här något prank? Det är någon med en sån riktigt stor byggkran som bara hahaha. Nu ska Thomas få. Thomas, din jävel. Han kommer aldrig kunna lista ut vad det är som har hänt. Ja, well, jag kan ju inte förklara det. Och de här människorna som står och tittar på kan ju inte göra det heller. För de ser alla väldigt förvirrade ut där med ett sällas ansiktet. Man ser det liksom på den här huvudtilterna. Där det bara, vad i hus? Där är ju någon form av kran i sidan av bilden här dock. Kan det vara den som är responsible? Det är frågan. Det är fortfarande väldigt högt upp. Skitsamma, jag fattar inte. Ja, okej. Okay. Alltid med de här bilderna känner man bara, varför? Varför? Varför har du med dig din motionscykel ut på stan? Hela grejen med motionscyklar är att du ska kunna vara hemma eller på gymmet typ och cykla. Du slipper vara utomhus. Det är ju liksom syftet med löpband och motionscyklar. Så varför har du tagit med den ut och varför har du lämnat den? Ja, de har i alla fall låst fast den i ett sånt där litet cykel. Där är ju en litet cykelklistermärke där så det är väl cykelparking här. En fundering också hur man orkar släpa dit. Jag menar, en motionscykel är ändå tung. Jag är inte säker på att jag skulle kunna konka runt på en motionscykel själv. Alltså flytta den en liten bit, absolut. Men liksom bära runt på den. Då väger det ändå ganska mycket för de ska ju inte tippa över liksom. Ja, vad ostabila när man cyklar på dem. Så de behöver ju lite vikt. Därför är det jävligt oklart vad den gör mitt ute på stan, på trottoaren. Alltså, om man ska frakta en motionscykel, då stoppar man väl det i någon lastbil eller en bil av något slag. Så att man bär det liksom från dörr till bil, från bil till dörr och in. Eller, det är inte som att du tar den på bussen. Det finns så mycket konstigt i vår värld. Nej! My dude! Vad? Det där är en gräsklippare. Det där är inte... Det är inte så man använder den. Det känns som det är mycket som kan gå fel här. Antingen så kan du typ tappa balansen, tappa den. Gräsklipparen faller ner på benet och foten och bara slicear sönder hela foten. Och bara... Så det är bara slams kvar. Eller så kan du tappa balansen, bara tappa den på marken och den går sönder. Du kan hålla i den, någon kommer upp bakom dig. Du är inte beredd så du vänder dig om och bara slicear hela ansiktet på den här människan. Och... Så den blir som en skalad morot. Eller så kommer den bara gå sönder för att den inte är menad att klippa en häck. En häck har liksom pinnar. För alltså det är en jävla skillnad på gräs och grenar. Jag vet att det låter ganska likt. Men det är inte det. Grenar är hårda. Gräs är väldigt mjukt. Det är inte gjort för att klippa i grenar, din idiot. Ditt lazy ass. Oh my goodness. Och här har vi någon annan som fixat hemma. Det, absolut. Ser jättesafe ut. Ja, två skruvar. Det är väl samma som de här andra pik. Det är ingen skillnad. Metall som metall. Och så lite maskeringstejp på dig. Det blir kanon. Man känner mest, vill du dö? Alltså, för jag menar, det kommer börja brinna. Eller så kommer du typ få en stöt. Eller så kommer bara någonting bara slås ut när du pluggar in den i väggen. För det är alltså, det där hemmabygget det är inte kapabelt med mängden ström som kommer. Behöver jag ens förklara varför det här är en idiotisk grej? Jag tror inte det. Här är inte en sån här DIY-grej. Det där är ingen ratt. Det är inte ens nära en ratt. Du kan... Om det är några saker man inte ska göra själv, så är det saker som innehåller el, höga hastigheter eller typ vatten. Det är de tre sakerna som ingen kan bemästra själv om man inte har någon form av utbildning. För alltså det är farligt. Det är farligt. Vad är det här för något? Är det här riktig salami? Jag har hört om så här liksom rattmuff. För att det ska vara lite mjukt att hålla i ratten. Man ska gilla salami väldigt mycket för att man ska liksom känna att det här är något man vill ha. Om det inte är real salami utan det ser jävligt real ut. Men om det skulle vara fake på något vänster, så att det är någon typ av extrem rattmuff going on, det är lite oklart. Då kan jag nästan förstå det, för det ser ju väldigt kul ut. Så att om det hade varit av typ så här, det är gummi salamis. Så att du ska få ett bättre grepp när du rattar runt. Okej, då kan jag förstå det. Det är så här, fine. Men om det är riktig salami, då är jag bara mindblown.
Hur har de ens fått dem att sitta fast? Har de limmat fast då? Den ratten, ni kommer att slänga ratten efter dig. För så fettet som salami är. Att ta i ratten även om du skulle få bort salami. Så du får vara helt såhär bara det är som att linda bacon runt den. Det är väl ingen bra idé, det är en dålig idé. Alltså, my dude! Vad gör du för något? Det ösregnar. Du kommer inte få igång den här grillen. Jag är ledsen, du står där och blåser. Men ser du inte, man kan se i havet bakom dig hur mycket det regnar. Det är verkligen ett konkret ösregn. Det kan inte bli ett tydligare ösregn än det du står i. Du har för fan till och med en sån jävla regnmössa på dig. Vad är din förhoppning här? Riktigt sugen på grillen, korv. Är man på stranden? Då ska man ha grillad korv. Familjen står bredvid och bara, pappa, vi vill åka hem, det är kallt. Nej, vi har åkt till stranden. Vi ska ha det skönt, vi ska ha det kul. Och jag ska äta min grillade korv. Nu tar du den här solkrämen och så njuter du av semestern. Varför? Vad är det som sker? Det här, vad är tanken här? Vad är tanken här? Det är en vattenmelon med någon sån här typ nudelsoppa i. Absolut. Frågor? Frågor på dig. Hade du ingen kastrull att laga det i? För att alltså det här, jag ser ju att plattan är på. Melonen kommer ju, den är ju inte metall. Den kommer brännas. Det kommer liksom, det kommer börja brinna. Men nej, det insåg inte du, nej. Nej, det är gott med nudelsoppa. Och det är gott med melon. Jag slår dem båda tillsammans. Och sen så är det, ja det blir bra. Man skulle vilja veta vad som hände typ så här 5 minuter efter denna bilden tog. Som bara står hela köket i lågor. Eller vad, för hur ska det sluta på ett annat sätt? Jag menar, vattenmelonen kommer börja brinna. Det kan jag lova. Tack så mycket för att titta. Jag hoppas att videon var rolig. Om du gjorde det, kanske du vill se en video till. Jag har varit 2 stycken till här. Ett extra stort tack till er som like, kommenterar, delar med en video. Och prenumerera på YouTube-kanalen. Det betyder så himla mycket för mig och kanalen. Du hoppas jag verkligen vet. Så får ni ta hand om er kings. Jag tycker att ni är helt fantastiska. Så ses vi när vi ses. Hoi!